Hej allihopa, det är vi som är Närke. Vår produkt är bara 99% Närke. Det enda är saltet, det kommer från Kattegat. Men för övrigt så kommer rågen från Åsbro. Vete från Gunnar här utanför Örebro. Vi har en produkt med vildsvin och honung. Grisen har sprungit i skogarna kring Hallsberg. Och bina har surrat utanför Fjugesta. Det är ganska mycket utav våran idé. Med produkten och med det vi gör. Vi ska vara lokalt ekologiska och lokalt ekonomiska. Produkten är klarsertifierad och säljs per kilo. Så att vi väger varje enhet så att säga. Man betalar det på vikt. Idag så produceras den hos oss i lokal. Jag är bagare, surdegsbagare, Gunnar är lantbrukare och mjölnare. Sen har dessutom matmjölet. Ren surdegsteknik. Vete, råg, vatten, salt. Och sen så har vi då det här vildsvinet med honung som vi har briserat ihop och blandat. Så ser det ut. Vi får en ganska rökt smak. För att vildsvinet inte är förädlat och rökt. Så att vi får lite av en rökt smak. Vi får lite sälta. Vi får det söta från honungen. Och en liten bäsksmak från rågsuren. Så att vår förhoppning är att smakupplevelsen ska bli komplett så att säga, i munnen. Lite annorlunda. Lite nytt med kött kanske i Sverige. Vi tyckte att det var lite innovativt. Vet inte var idén kommer ifrån. Men ja, vi får gärna prova.